Så där kanske. Nu ska vi se. Man frågar sig varför jag hör mig själv in absurdum. Hur ser jag gjort? Vad har jag gjort? Den där. Jag vill inte höra. Men. Det hjälper, hörni. Om man inte har streamen uppe själv på sin egen dator. Jag hoppas att jag syns och hörs. Hoppsan. Fel. Så. Hoppas att jag syns och hörs. Och att nivåerna är okej. Annars får jag säga till så löser vi det. Det här. Jag tänkte streama lite ActRacer. Jag tycker att det är ett av de bästa spelen som finns på Nintendo. Jag älskar det här spelet. Och anledningen är då att jag ville ha ett litet något spel som jag kunde spela lite grann då och då när jag hittar lite tid över. Och då tänkte jag att det här var länge sedan. Var det? Nej. Och jag har fått för mig att det inte håller riktigt lika bra idag som det var förr. Men vi testar väl helt enkelt ActRacer på Super Nintendo. Har lite new game. Hoppas att jag vet hörs och syns, annars får ni hojta. Ni får gärna hojta om jag hörs och syns bra också. Vet jag det. I alla fall. ActRacer är ju ett NX-spel, va? Inte det? Innan de blev Square Enix från 1990. Det är någon slags hybrid mellan actionspel och stadsbyggare. Vi hittar på ett namn. Surfer Zombies, I am the angel sent to help you recover your lost strength. Good. Now all types of monsters are in total control of the earth. This all came about because of a demon they call Tansa, the one who sealed your power. In order to restore your power, you will need to rekindle those people's faith in you. But first, let's go down to the earth and destroy all monsters. That we may establish a peaceful land for our people together. Så det är, man åker runt i Hail Ami Master. Visst är det ett fint spel? Man åker runt i världen. Sky Palace Movement, kolla här. Det här är mitt Sky Palace. Då åker man runt i olika länder, Bloodpool, Cassandra. Och så måste man då, vi börjar i Fieldwar. Måste man då no one yet inhabits this area. För att det finns monster här. Jag måste döda monsterna först. Man har... Ja, just det. Vi ska nog göra... Nej. Fast var noll, såklart. Det var långsamt. Japp. Där har vi det. Ja. Progresslag. Ja, just det. Det sparar. Ja. I am so diligent. Det här kan vi kolla på sen. Vi ska fight monsters. Helt enkelt. Man ska ner. Det är typ två banor per värld. Först är det en värld för att göra så att landet blir bobart. Mitt coola mod 7-effekter är det här. Jävligt tidigt. 1990. För att se till att det blir...
kan bo här. Och sen så är det en bana på slutet för att liksom befria hela landet från. Det är också ett så in i helvetes bra soundtrack. Det är ett löjlig bra musik. Ja. Och det här kontrollerar inte lika bra som man minns det. Kan man lugnt säga. Det är lite sådär Castlevania, ja, Castlevania-kontroller. Ni som har spelat andra NX-spel, till exempel Soul Blazer, kan ju se att typ meny eller UI och en del av ljudeffekter är samma. Det är lite lustigt. Soul Blazer är också fantastiskt. Ja, det var ju här också. Ja, nej. Oh! Lite samma. Extra lyd är bra. Jag tror extra liven gör det är så många gånger du får försöka per bana innan du kastas tillbaka. Till fel. Man hugger liksom, man börjar hugget bakom huvudet. Tony Montana, lägg av. Jag skämtar, inte kul. Tack Peter. Ja, vad fan. Det är samsen. Så, lite lyft, vill du ha det? Äpple! Nej! Kolla. Nu kommer vi till första bossen. Kan inte ha den. Nej. Musiken är så inpräntad i mitt huvud. Jag har spelat här spelet oerhört mycket. Det var ett spel som jag ägde det aldrig då. Jag har det till slutet nu, men jag hyrde det så jävla många gånger. Lånade också av någon kompis som hade. Det var inte så många som hade det, det var inte så många som kände till det här spelet. Folk hade ju fullt upp med att spela liksom Mario och så. Det är så jävla fett det. Nej, det gick bra. Den banan i alla fall. Har vi, lite, vi har lite rollspelselement där också, som man har olika magier och sånt också. Här har vi hej Ikatsu, visst är det nice med Actraiser. Jag älskar det här spelet. Här har vi det som jag tycker är det roliga med det här spelet, som nog är det tråkigaste att titta på. Men nu har vi liksom nu börjar folk flytta in här i landet va? Och vi ska bygga ut en by i det här området. Och man kan. Det kommer komma monster här nu. Let's work towards peace. Building house because of many bushes. Please burn the bushes and guide us as we begin to build our roads. Jajamän, det kan vi göra. Och då vill han ju då. Här tar man upp en meny till exempel. Då kan man. Let us listen. Har ni någonting att säga? Som är kvittigt sig. Här kommer, kommer monster. Så här då. I de här monstercirklarna. Vi ska se. Man kan lyckas lista ut hur man gör. Inte så. Så. Inte så. Precis. 143 napperbats in this lair. Om jag dör 143 napperbats, då kommer det här monster hördet att försvinna. Och det monsterna gör, de gör lite olika saker. De här till exempel fladdermössen och kidnappar folk. Sen finns det andra monster här nere. Till exempel. Lite drake.
De förstör hus och sånt. Men de här jävlarna, men det känns ju tråkigt att bara flyga runt och skjuta 143 sådana där. Det vill vi absolut inte göra. Men då vill vi göra så här. Building direction. Vart vill jag utveckla staden? Jo, jag vill utveckla den. Jag tror att de kan hjälpa mig. Annan construction. Och så, det är också timglaset där. Längst upp i bild. Det är vid SP och den här attack-PS. Det betyder att när varje gång det töms och blir fullt så är det en ny cykel då när man springer iväg och bygger någonting. Så. Ja, det är så. Och det kan gå lika fort beroende på hur bra staden mår och sådär. De vill också ha hjälp med att... Hunting animals. We now have enough confidence to fight monsters. Precis. Är det att... Please lead us to monsters lair. Så kolla. Bing, bing, bing. Förlåt, ja, det är det. Så. Det får vi dem. De har hittat någonting. Härligt. Strange statue. Då måste jag då... här, offerings. Take an offering. En bomb hittade de. Det är så att alla flygande monster dör direkt. De vill ju också ha hjälp med buskarna. Här har jag lite olika miracles som jag kan göra. Jag kan nog bara göra lightningen så länge för att inte... min SP som man använder där uppe till höger. Var vill jag använda lightning? Jo, jag vill göra det till exempel här. Ta inte mina gubbar. Nu jävlar, nu är det fara och färde här. Du, häftig. Så. De kommer bygga upp det där igen. Det är lugnt. Det är min fara. Jag kommer snubba det. Och så försvann ju buskarna då. När man använder Brickstone. Strange things have happened to me. Many of my thoughts actually come to life in the real world. If these powers are real, I feel the presence of something holy radiating from the woods east of here. Någonting... Ja. Institut. Åh, 10 SP. I alla fall. Okej, nu har de inte... De inte gick med, så nu... Vi går hit. Den där vill jag bli av med. Plopp. Plopp. Jag har också för mig att... Nu har jag inte tillräckligt med... SP för att... jag tror att jag får en... SP per monster. Gör det. Eventuellt beroende på vilket monster det är. Hallå, brudlet! Nej! Vi hjälpte med inne, va? Fire has broken out home to the north. Please send rain to quench the fire. Yes, det ska jag göra. Jag har inte tillräckligt med SP. Jag kan inte göra regn. Oh, ja. 20. Ja, ja. Okej. Okay. Och det brinner, då. Jag tänker att... Jag tänker att... Jaja, alla dog. Jag gör inte så mycket. Alla dör. Nej, inte bra, va? Just det, här kan nej, okej. Okay. Kan inte använda menyn samtidigt som de håller på och bröt här. Du, det här soundtracket, Anders, är ett av de bästa på SNES, utan tvekan. Den här låten lärde jag mig spela på gitarr av någon anledning när jag höll på att lära mig spela gitarr. Utan. Civilization level seems to have improved. Jajamän! Bygga finare hus, grejer. Här har jag för mig att det finns någonting. Den här stenen är. Att den försvinner nu. Japp. Ja, men typ så, Anders.
tänka mig att ta den grejen från er. Magical Fire. Mm-hmm. Det är så en magi som jag kan använda som när jag är den här riddaren. Skärp dig. Skärp dig, säger jag. Då. Jobbar. Nu är det dags för den här nere. Oh! Your level has increased. Kolla. Nu levelar jag också. Nu får jag ju mer HP, va? Och jag levelar när det bor tillräckligt många i min by. Så det hjälper mig också i styrelse. Det här spelar det ganska jävligt coolt. Det var vara Super Nintendo från 1990 liksom. Spelade jag inte på den tiden. Jag kan bara gå ett visst antal steg. Det är också mer SP här nu, ja. Nu förstör jag lite mer. Ja. Ja. Man vill ju bygga i allting, såklart. För att leva så mycket som möjligt. Jag vill också minnas att nästa boss i det här spelet, alltså andra bossen i spelet, är pissvår. Och se hur det går. Men jag hoppas att det ska gå bra. Här, nu bygger de ju bättre hus här borta än vad de gjorde här uppe. Så de här små hyddorna här, de är inte mycket att hänga i gran alltså. Men de tar ju också fler invånare, de här bättre husen. Så när man har höjt sin civilization level ett snäpp, så kan det vara bra att helt enkelt förstöra sina egna byggnader. För att då bygga upp dem med bättre hus. Det gör man allra bäst sen när man har lite mer SP med vad heter det? Ordbärning. Jag har för mig att man kan regna. Det är någonstans här på en skog man kan regna. Och så hittar man någonting. Jag ihåg precis var jag någonstans. Aj, yeah. Jag ska testa på lite olika ställen och se vad det kan vara. Hallå! Martin Lightfellow. Visst är det ett sånt fantastiskt bra spel. Jag är så glad att det är fler som tycker så. Att när jag växte upp så var det ingen spelare det här. Fan vad de vill jag är. My new skill can help build bridges. Fan vad bra. Det innebär att du är ju rök, min vän. Och hastar vi snabbt över dit bort. Ska också plocka på oss den här. Ja, just det. Man kan ta med sig den här. Och ge till någon annan sen. Bra va? Rings of Angel. Tack. Var var det regn någonstans? Det var här va? Det är regn här borta. Det är någonstans här. Det finns lite så här hemligheter i den här spelet. Oho, level 3. Vi pratar mycket. Fishing trade. Mm. Unusual scroll. Jag tänker mig på något. Source of Magic i MP också som man använder i strider. Ooh, kolla här. Död, rökt. Fan. Ja, vad fint.
civilization level has improved. Mm, just det. Nu händer det grejer här. Och så Minotaurus. Oh nej. Japp. Vi måste se till att döda Minotauren helt enkelt. Men jag tror att vi kan göra lite mer här innan oss. Vi kan regna lite. Det var inte där jag tänkte regna. Det är någonting någonstans. Det kanske inte är på den här banan. Jag har regnat här. Det har jag nog. Dammit. Nu är det inte lika lätt för mig att få upp min SP längre då. Nu kan vi se. Nej, vi kan inte bli in nu. Alla vilka till. Okej. Yeah. Gå in här. Stats of Master. Nu ser vi här. Level 3. HP. Mix. Total Magic. 1. Här har vi då. Fillmore. Ja, just det. Score. Det var inte det jag menade. Jag tänkte på det var här. Här. Då ser man då. Stat Normal. Det innebär att den växer i normal takt. Det kan man på olika sätt. Lite snabbare så. Där bygger vi. Nu händer ju då inte art mycket förrän jag hoppar ner här i. Men jag vill ändå. Jag tänker att jag kan levla en gång till innan. Nej, just det. Kanske bra att spara en sån MP egentligen. Det regnar aldrig på den, va? Men. Absolut, var det. Ett fel. Ingenting. Nu kan man. Vi ser om vi kan komma över. Nästa level var det 400, tror jag. Det hade ju varit halva trevligt. Den här musiken är perfekt. Helt fan. Jag blir glad och lugn av den musiken, känner jag. Visst var det next level 400. Det var det. Det kan vi ju klara, va? Kommer vi komma vid nästa platsbyggning. Man har suttit och bygga fält här och bygger sådana hus istället. Nu kan vi regna. Det behöver inte vara ens på den banan som man kan regna till sin. Nej, det var något. Jag vet inte om man kan göra här också. Nej, jag vet fan alltså. Kom igen. Nu så. Kommer de att bygga här. Vad du? Vad håller du på med? Ja, ska du. Du är lite svårt att hitta, eller? Då är det här. 700 är nästa level. Det är kanske lite. Lite väl mycket. Så, det blir lite vägar här. Hej Daniel, det är Niklas. Nu gör vi så här. Medan de är här bygger, nu måste jag vänta då. De har byggt färdigt. Men jag får lov att öppna menyn. Men nu är det väl dags att sticka. Spara. Gör det så till. Vi kan köra iväg nästa länge.
nu, jävlar, då måste jag alltså då gå till Skype Alice. Och välja den här. Och sen så drar vi helt enkelt. Och fightas lite. Fan vad dassig min film ser ut. Tråkigt. Dålig inställning. Alltså. OBS. Jag ber om ursäkt för det. De taggarna vill man inte sticka sig på. Ja. Du är ny. Jävla knivar. Ja, just det. Det är lite så. För mig att det inte finns några hemligheter i väggar och sånt i det här spelet. Jag är helt hundra på det. Jag vill också minnas att den här banan är lite av en labyrint, va? Såg jag inte vad det var för någonting. Ja, den skjuter nog i åtta riktningar med mig. Hur flög den där? Där blir man ju trött av. Där också. Nu är jag ju nästan död. Det var inte alls bra en sån här. Det går inte alls bra. Jag behöver någon liten äpple. Nej. Men vad händer? Alla. Ja, äpple. Tack. Tillbaka här. Bra. Jag har liksom bara harvat. Och vissa projektiler går att slå med sömnesvärdet till den där. Inte sen sälja knivar till exempel. Du där. Gick. Nej, ja, precis. Allt upp. Ja. Okej. Jag kunde ha kommit underifrån där också om jag hoppade ner längre bort, tror jag. Hej. Köttigt tryck i alla ljudeffekter i det här spelet. Det är verkligen så man känner när man träffar och blir träffad från det. Det här är alltid roligt i sen. Det här är lite halvdåliga halvtassliga kontroller. Jäkligt oförlåtande. Men jag måste ju ha det också. Låter vi på er. Ge mig ett äpple. Tack.
Där uppe ser man de här där. Vilka som faller ut. Oh, det bossdags nu kanske. Jag får med den här i som sagt episod. Jag har spelat tvåan på emulator. Back in the day. Där har de tagit bort den bästa delen av spelet, byggardelen. Det är väldigt tråkigt. Jag har för mig att jag hade så jävla svårt att dodgea de här yxorna när jag var barn. Jag kanske minns lite fel om att den här bossen var jävligt svår. Det var den tydligen inte. Han dog. Så. Hej, Devi! Jag vet inte om Mac 22 släpptes i Sverige. Jag tror inte det, va? Jag är inte säker. Jag emulerade det som sagt. Back in the day. Aha! Jag ska att han säger varje gång. Om någon kan säga så är det I know it's unexpected. Men nej, ni vill ju saker hela jävla tiden. Ja, oh, nej. Han dog. Hans kompis. Men han var glad att han kunde hjälpa till. Yes. The people are praising you outside of this train. Jag har fått en sån fin... en fin liten staty där på. Vad gett. Så det man kan göra nu om man vill... nu för att nu bygger de. Det är att göra av med de här dåliga hyddorna här. Vi kan låtsas att alla som bor där inne hinner fly och även de som är där ute på gatan. För då kommer de bygga upp bättre hus här som kan hålla fler örk i sig. Och om jag inte har helt fel så kommer jag dessutom öka nog byggtakten i en stad när man gör så här. I alla fall om man använder Earthquake och sen. Jag inte kan använda nu för den behöver nog typ jättemycket SP. 160 SP precis. Då... Jävlar. Då får de fart. Eld i baken. I byggande. Många jeppar här. Ja, nu bygger jag ingenstans ju. Måste vi göra. 510. Jag tänkte vi kunde försöka gå upp till 700. Innan vi... Ja, vi kan ju bygga ut hela den här. Ja. Du har ju bara några rutor kvar. Jag blir nyfiken, kan det vara här? Här. Jag vet inte, det är någonting någonstans som ska regna. Det kan vara på en annan. Bygg så. Vi ser, kommer de att bygga upp här? Nej. Om jag bara hittat på det så kommer de inte bygga upp och så har jag bara dödat alla som bodde där. Jag glömde titta om folk gick ner när jag gjorde så. Det gjorde den förmodligen. Säkert har dåligt samvete för det. Och de här dansar. Betyder det nu att jag har 2 MP eller brände jag en? Men nu har jag 2 precis, då kan jag använda min magi 2 gånger. Ja. Så, var det alldeles? Var det nog? Ibland finns det lite så här nooks and crannies som man kan... Man liksom kan bygga i. Nu ser vi om vi kan komma upp 700. Det är väldigt gött. 630. Kolla här nu. Fina hus, va? Undrar vad det är de odlar.
det gött är sen när man får tag på jordbävningen så... Om du kör en jordbävning här, då förstörs alla utom de bästa husen. Så de här trähusen kommer förstöras, men inte stenhusen. Vilket... borde kanske snarare vara trähusen som står, tänker jag. Vad vet jag? Jag har ingen byggnads... Vill du bygga den? Så ja, precis. Där vill jag väl också ha en. Men kan man inte få en sån väg där? Ja, ja, jag vill ha alla vägarna. Bra här också. Det är viktigt. Det gäller att designa sin stad, va? Nu är vi snart uppe i... Ja, nu är vi 700. Perfekt. Vi levlar nu. Går jag. Nej, man. Level 5. 12. 950. Total population. Då är det då alltså för... För nu ska vi dra. Nu klarar de sig bra där. Kolla vad fint. Nu har vi då här. Bloodpool, Aitos, Cassandra och... Marana, och sen har vi sista då. Northwall. Där är det sista, allra sista. Bra till Bloodpool, tycker jag. Bloodpool, kan vi inte göra det? Ett magic. Japp, det är den där. Nu kör vi. Yes. Let's go. Snorbra musik här. Här är mycket Mr. Hills fila ner till sig. Blodsjön, Blackpool. Typ så. Är det? Smack. En många sådana hopp. Det är bra. Kontrollen är inte bäst i världen. Kontrollen är inte bäst i världen i det här spelet. Lägg ägg. Ge mig. Ja, one up. Den är bra. Nej. Sånt där borde vara förbjudet i spel, tycker jag. Så jävla billigt, för nu kommer bossen. Ja, tack. Som sagt. Lille få. Är det så att det är ett oändligt one-up? I så fall är det ju bra. Japp. Sånt borde inte vara förbjudet spel. Det gillar vi. Sen när man bara, okej, men du får försöka med den här banan många gånger som helst. Det finns ett one-up här som alltid blir spanar. Det är bra. Det är ett unikt spel. Det släpptes ett spel förra året som jag inte riktigt minns. Fan, inte vad heter nu. Jag vet att han sjunger musiken till det här. Gjorde temalåten till det spelet också.
Men det var, just det, min MP på en tillbaka. Det var så jävla dåligt. De hade gjort, hela den här stadsbyggargrejen var bara en liksom, var bara en tower defense-grej och alltså allt med det spelet var så jävla pissigt. Fan heter det nu, jag kommer inte ihåg. Jag gjorde en kritik på det på en YouTube-kanal. Kan jag inte komma på. Det var så ganska fult. Jag blev så ledsen liksom för att det var... någon bara, åh, det är en andlig uppföljare till Actraiser, och då blev jag ju helt till mig. Att det här konceptet borde jag hus och spel på liksom. Mycket, men nej. Det kanske var den här bossen jag tänkte på som lite kul. Det är lite som Dark Souls här, man bara känner boss run eller det. Soul Seraph var det jag tänkte på, ja. Just det, vilket jävla skitspel. Hur var det också? Det sa jag. Vi säger igen. Det var det också. Ja, så då. Liksom ingen rocket science de här bossarna ofta, men bara har lärt sig ett mönster. Jag för mig att det är liksom en hel del riktigt svåra jävlar. Oops. Jag tittar på chatten. Jag ska inte titta på chatten. Jag tittar på chatten efter bossen. Det är tråkigt sätt att göra den här bossen på, men... Gick. Så får det vara ibland. Pang. Tre kvar. Snart. Sen är det. Så. Nu gick det bra. Hej, hej. Nu är folk här. Nu är folk. Hej, hej. Tjena, Aron. Aron känner inte igen Actraiser. Var den detta? Är så bra. Time for Fruit. Ja, alltså jag streamar jättegärna mer Hitman 3. Det är så lite krångligt när jag streamar från konsol. Så måste jag dra ut mina grejer i vardagsrummet där ute. Filmen från soffan där, via den här datorn. Jag har inte två skärmar. Jag skulle behöva en skärm till för att kunna spela på den här skärmen och filma på den andra. Men så är det inte faktiskt. Och nej, Aron, jag har inte
inte fick in ett snäs i Elgaton, men jag visar att den här frågan skulle komma. Vänta lite. Så, här har vi så att ingen tror att jag håller på med oegentligheter, va? Så här. Här, kolla. Så, så att inte tror jag håller på med fuffens. Okej, det är fortfarande... Den sitter helt löst. Det är väl fortfarande inte riktigt tillåtet att emulera oavsett lite gråzon där, va? Men fan, palla hålla på och koppla in SNES i en jävla Elgato när man kan emulera skiten. Jag har några få utvalda SNES-spel. Här är det bästa. Här, vi ser. Nej, fan, det syns inte. Det sitter en vit lapp där man skriver Starwing på. Inte jag. Jag var sån här dum. Hon sålde mitt sitt i tonåren för att köpa en CD-spelare. Det har jag ångrat gruvligt sen dess, men rådde bo det för några år sedan och köpte en begagnad SNES och några spel och sådär för att jag ville ha det. Jag är ingen retrosamlare överhuvudtaget. Jag spelade jättegärna på min Switch eller vad fan som helst liksom. Men just Super Nintendo har en speciell plats. Den ville jag ha. Och några spel till så. Eller godingar. Jag är ingen sån galning som köper Chrono Trigger för 80 000 liksom. Ja. Nu har vi Bladderpool. Ja, det är ju träsk här, så det är svårt att bygga. Ja, men vad kul. Tack för att du gillade Hitman streams. För att det gör jag med. Jag älskar att streama Hitman. Undrar om det inte är dags för mig att köpa en ny skärm. Ska jag göra det när jag ska bygga en ny dator? Jag kanske ska köpa skärmen först. Så att jag bara kan streama lite mer konsol på ett lättare sätt. Den där jäveln är ju riktigt. Rövig. Så, vi tar den här först. Så, man måste torka upp. Och just det, de här kan ju inte bygga broar. Kom här. Eller? Ja, ni ser va? Här är ingenting. Men, det kunde de ju filmor. Jag tar Use Offering. Här, varsågod. Jag lär er att bygga broar som den gud jag är. Bang, bang. Om man lite på karmakontot så va. Vet ni vad det här spelet är? Man kunde säga. All the Sun Teddy. Nej, det kommer inte gå bra för Teddy, va? Det som är säkert. Vänta lite. Okej, nu pangar den här nu. Blixtra och has, det får vi göra nu. Nej, det kan vi inte alls. Upptagna. Bara det vattnet vill man inte dricka, va? I Blackpool. Han där har jag för mig förstör
Mm. Jag förstör sådana åkrar och sådana man kan se till. Då, vi vänder det här. Man vill göra det här så snabbt som möjligt, såklart. Nådde det inte så långt. Så. Han är här nere. Här någonstans. Bara är två. Där inne är han, tror jag. Minns inte riktigt hur man kommer åt honom. Nej, jag har något att säga igen. Wheat. New found crops with lands that cannot produce wheat. Oh. Vad jag vet det, jag tar den. Och så har jag för mig att vi ska göra så här. Kan jag ta den? Vet. Jag tror att du var en sån där sen nattsuddare. Kolla, vet du? Ja, nu kan de ordna, vet du. Så, det var det jag ville göra. Har ni någonting åt mig? Ingenting. Drar vi igen. Jag ska inte heller vara vaken så jävla länge idag. Börja tidigt, tidig vecka. Nästa vecka. Jag får stilla och lägga mig. Gjorde en stilla också. Ah! Kolla vad fint. Jag kan ju passa på att plocka bort allt det här, va? Det är okej, Aron. Du är så välkommen så och fastna här. Visst är den här musiken av dem? Den är ju oerhört. Man blir bara lycklig av att höra. Lugn och tillfreds. Det här, Monster Management-grejen, blir ju... fan. Krånglig. Ja, jävlar, nu ska vi... Krånglig alltså. Det tar ett litet tag mellan banorna. Det är det här som är den bra delen. Eddie has run away. Aj, aj, aj. Åh, den har bakat bröd. Hälla ger det till honom. Här är han. Nej. Jag måste ju först ta den. Jag tar den. Ge mig ett jätte. Här har vi. Nu ska du få. Eddie. What will Teddy think when he sees the bread is another break for him? Wow. Nu kidnappar de alla mina gubbar. Eddie är tillbaka. Just det. Han försöker ju bota den här lilla giftade kornen här. Just det, det är så man gör. Nu kommer jag ihåg. Här, Magic Skull. Can destroy monsters lair. Jag tar lite vet också. Kom igen. Nej. Nu ska ni få på grejer. Åh, ja, kolla. Nu har jag förstört här. Boom. Rädda det.
can scroll. Ah. Jag var uppnåsig. Du måste slå. Bra, nej. Och det är en kvar här nere, va? Japp. Nej, det här är inte bra. Nu måste vi göra så här. Nej, just det. Det här gör man. Jag torkar ju upp. Så stor det är i alla fall. Ja. Nej. Jag är tillbaka här. Jag vill använda solen. Okej. Jag är klar. Nu är vi snart färdiga. Ska vi se om vi kan köra klart Bloodpool då. I sin helhet. Ger oss för dagen. Eller veckan. Om jag ska hitta på något kul i veckan som kommer. Jag ska ha en helt vanlig jobbvecka på kontoret. Inget hemmajobb den veckan för mig. Det ska bli ganska skönt. Det är trevligt när man får träffa folk på jobbet. Tycker jag. Vaknar man lite grann när man har suttit hemma. Nej, förstör. Hörru! Det är några riktigt röviga monster på de här senare banorna också. Usch, jag är inte illa dem. Jag kan ju förstöra den här jävla stackaren. Lägg av. Inte kul. Ja. Kom och försegla den här jäveln nu. Har han inte med mig. Det är en att jag tror... Jag sa innan att... jordbävningen förstör ju alla... Förstör ju alla hus som inte är stenhus. Jag förstörde ju husen med blixtar innan, men jag förstörde ju också fält. Och undrar om inte det är så att man hellre vill ha fälten än de stora husen. Jag minns inte riktigt. Det kanske är värt att vänta och förstöra sånt tills man har helt enkelt har jordvärmningen. Det kan vara så. Det får ju bli för en annan. För en annan gång på det här spelet, det är ingenting av en sittning. Det är inte jag. Jag har inte så långa sittningar i den. Vårens livet nu. Så. Extra lite här också då. Ah, fuck, nu gjorde jag det igen. Att jag förstörde alla. Jag har sparat en lite. Alla hade blivit.
kan det vara så? Ja, men det är någonstans. Det var där. Kolla. Helt. Extra life. Det. Kom på att jag hittade ett fusk i det här spelet. Det handlar om att man ger en kompass till, som man får i ett senare bana, till Fillmore. Som då använder den för att åka längre ut på havet och då hitta också ett extra liv. Det skickade jag. Att jag skickade in det till tips och tricks-delen i Nintendo-magasinet. Jag tror att den blev publicerad. Tips och tricks var den bästa delen i Nintendo-magasinet. Så, vad är ni redo för nu då? Med bomben. Så, jag vill åka hit bort och ge den sista fälten i Fillmore här, va? Så får vi veta, tycker jag. Vad de har förtjänat. Nej, jag tyckte för snabbt. Använder jag igen. Den gör att när jag pilar blir jättekraftfulla och dödar alla fiender. Jag har inte mycket nytta av nu, för här finns inga fiender. Jag har fått för mig att det här ökar aktiviteten. Parket. Jag är inte helt unga. När skulle nästa level vara? Till Blackpool och testa sista. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad det är med de här. Normal. Det är mer lite. Men då kan man alltså plussa på de här. Det man kan göra, jag förstår inte riktigt vad det gör dock. Weight increased by one. I don't know. Varför bygger ni sånt här? Lägger ni sånt här? Jag också har vete. Hoppsan. Nu ska vi se om jag kunde. Eller var korn då, det här röda, eller? Det är helt. Nu ska vi försöka köra den här sista banan då. Jag tror att vi kan göra det nu. Så, vi ska se vad man säger. Let us listen. Something very dreadful has occurred. A monster appeared from the old castle by the lake and demanded sacrifice from us. Are they die for me? Listen. Three people should be selected by drawing lots. Unfortunately, one of those sacrifices by Santelli. He's got the old castle here on some real land. Absolut. Nu ska vi göra det. Jag fattar att ni är ledsna, alltså. Det hade jag också varit. Då kör vi, va? Ja, då borde vi inte vara mer än rätt. 68, hur mycket blir det totalt nu då? Vad går det? Nu går vi.
Jag för mig att det är Magical Stardust man vill ha. Ja, men det kan ju stämma. No, I'm not ready, va? Märka till ett japanskt spel där cirkel betyder yes och X betyder no. Det gör ju det. USA. Nej, i Japan. Ja, tar vi. Jag undrar varför min screen är sådana ljus. Varför gör den så? I bakgrunden. Det gick inte så bra. Gjorde nästan inte det där heller, hörni. Yes, yes. Varför? Oh. Oh. Nu så. Vill jag ha den här fjärde magin där? Oh. Det gjorde jag bra. Vi ska neråt. Ja, vi kan gå upp också. Nej. Nej, jag tror inte att man kan. Det är aldrig fel med månen i bakgrunden precis, Anders. Gammal retroresan. Referens, ja. Visst är det Secret of Mana. Det är aldrig fel, men Warner Bros. Leder ju rätt liksom. Nej. Vissa går att stå så. Andra inte. Äpple. Retroresan var jag. Jag tänkte först om det var din och Tobbes Secret of Mana. Nej, det är långt. Det kommer man ihåg. Är det spelet som också är lummigt? Nu var det. Eller det var ju många spel som var lummiga, men för mig just det var också lummigt. Jag ska titta på också på tema i det här spelet. Enorma. Inte göra någonting här. Nej, det var hålen. Den jäveln. Oh! Långa, äckliga armar. Ja, nu har vi 5 stycken MP. Det är bra. Nej, jag gillar inte dig. Fan på det berömda håret. Åh, hej. Ja, ja, nej. Men nej. Fan. Åh, jag visste det där. Samma.
Fuck off, all of you. Du är säkert mina äckliga armar. Sa jag till dig. Ja, ska ju vara nära. Det är ingen kul. Det är lönt att försöka få till den där. Det är frågan. Inbarligen. Ja, ja, det är ännu ett oändligt extra liv. Inte så att det finns oändligt med extra liv på alla. Men just det här var inte precis som en också. Amen. Inte du! Åh nej! Ska vi få en plan så att det ska låta här? Jag hatar sånt här. Men inte lika så som i Mega Man. Den var ganska lukt. Nu är det bossat. Den var lång här bara, känns det. Ja, just. Gör den här jävla. Ja, nu minns jag vilken boss det här är. Fucking werewolf. Ja, då. Lite magi bara. Så. Gick ju lite lite smidigare än vad jag trodde. Ja, det var fan det var brunlövat om något den här jävla bossen. We no longer have monsters in blood pool. It's a scroll, fucking yet. Men just det, hon börjar slåss så att säga. Vad kan jag ge dem som... kan ju... elda ner deras hus kan jag göra. Jag tror inte att jag har någonting nu. Man får liksom ha med sig grejer från tidigare banor och så. Tänkte jag om vi kan försöka bli en level till. Så kan jag ju visa hur roligt det blir när man gör en jordbävning. För visst, vad skulle den vara 160? Vi gör en jordbävning på en annan bana för att förändra. Ja, nu, ja just det, precis. Nu stopp. Det växer ingenting här. Jag får gå och kolla om det går att göra, om det går att maxa det här i Fillmore. Eller är ni färdiga? Nej, jag är ju fan inte. Skrämde dem till lydnad. Ja, 1300, det var ju inte mycket. De blev ju färre, blev de inte? Ja, de byggde vi inte upp allt mer. Nej, jag vet inte. Det känns inte rätt att göra så här. Det känns jätteelakt. Det är vad som händer.
Det här blir upp i 1500 tycker jag. Ja, är ni max eller? Kanske är max. Det är så här. Vi kör en bana till. En, bara en. Då är frågan, är det Aitos eller Cassandra? Jag minns inte vilken som är den banan alltså. Testa den. Jag kommer inte ihåg. Vi kör en, vi kör. Ja, vi kör. Jag glömde en grej. Jag har ju lite svårt för att sluta streama när jag väl har börjat va? Det är kul. Jag kör inte skit. Så. Nu kan vi då. Kan ni vara sura på varandra? Pip. Hopp, pip. Hopp. Vi kollar in den här banan. Hur det går. Går det så går det. Annars går det inte. Skit i det. Ja, just det. Det är den här. Du är här igen. Trollet. Fuck off. Bra. Bra. Det är 100% en uppspeedad eller en pitchad variant av när man... Man får stryk. Hör ni? Det där ljudet. Då har vi. Men schysst liksom. Det var inte bra. Nu är jag här nere. Hänger om dröskarna därför. Det var läskigt. Det kan jag ta. Så. Med basket layup bara. Kul. Visst så. Ja, nu kommer komma upp grejer underifrån här. Du har ingen aning om var. Jag vill hoppas att du inte står i vägen. Tack för den. Vi ser. Sätter vi på dig. Ja, nu kommer jag ihåg vilken boss det här är. Oh, jaha. Bumb. Där är det. Jag letar efter. Mm. Ja, den här vill man ha. Det är hur man ska komma undan här. Det är meningen att man ska ha det här svärdet på den här boxen. Och så, det är svårt, om jag minns. Pass
Ja. Så. Upp. Hej då. Mm. Där har vi en månad till. Precis. Jag ska använda blixtar. Jag vill ha en vulkan. Och den där jäveln. Det är riktigt stygg. Bråkar man inte med jordnäran. Ja, men det här var denna bana. Helt enkelt. Och det här var ActRaiser. Nu ska jag alldeles strax sova. Då ni får ha det så himla kul. Vad nu ni ska hitta på. Men jag ska sova i alla fall. Det var väldigt kul att vara här. Jag hoppas kunna hitta stream till något igen. Det blir typ så här sent på kvällarna och sånt. Efter läggning och allt som kan hända på studio och så. Ja, men fan, ni får ha det så. Ha det så fint och så ses vi igen nästa gång. Ha det gott.